Varmt välkomna till Svenska kyrkans monter och Se människans scenen. Vi har nu kommit fram till den tiden på dagen då det är dags för ett seminarium. Och det här seminariet har rubriken Myten om det judiska världsherraväldet, den första och den dödligaste konspirationsteorin. Sen följs detta av ett fokussamtal efter den sedvanliga pausen. Men först så hälsar vi nu panelen välkomna, och den består av då ärkebiskop Martin Modéus, religionshistoriker och författare Cora Alexa Döving, historiker och författare Ingrid Lomfors, och sen så har vi då moderator och samtalsledare Per Svensson, journalist och författare. Så välkomna och varsågoda. Tack så mycket och välkomna ska jag också säga, och jag kanske ska tillägga då att Alexa är seniorforskare vid det norska HL-centret, heter det, eller hur? Ja, Holocaust-centret. Ja, som är ett stiftelsebaserad institution som bedriver forskning just kring förintelsen, också andra folkmord, frågor kring minoriteter, extremism och så vidare. Och Ingrid är historiker i botten, eller är historiker. Men du har också varit verksam på många andra områden och inte minst då överintendent för Forum för levande historia. Så det är en väldigt sakkunnig panel här. Vi kommer tala om konspirationsteoriers koppling till antisemitism och också specifikt kyrkans och kristendomens roll när det gäller att vidarebefordra och upprätthålla den här typen av tänkande. Men ska vi börja i den samtida konspirationsteorierna, tycker jag. När den här mobben stormade Kapitolium i Washington 6 januari 2021 så fick man se bilden av en otroligt udda figur med bar överkropp, hornprydd pälsmössa och ett spjut. Det var den så kallade QAnon-shamanen som sen visade sig vara just en udda figur med psykiska problem och också kanske inte helt representativ för den här mobben i sitt sätt. Men han samtidigt så representerade han då en rörelse och en världsbild, så kallade QAnon-konspirationen, som långt ifrån är marginell i USA. Den kanske är väldigt typisk för en samtida konspirationsteori. Vad säger du om den, Alexa? Vad ska man säga om QAnon? Liksom? Jag är nog specialist på QAnon, men att det finns internetbaserade fällskap runt konspirationsteorier, eller hur konspirationsteorier spelar en stor roll, det vet vi att det är utbrett, men vi vet inte hur utbrett. Men akkurat QAnon, där såg vi ju också hur det kan få konsekvenser i form av ganska radikala handlingar, så att konspirationsföreställningar har en sån kraft som kan föra till handling var ganska tydlig där. Men visst du spör om konspirationsföreställningar, om att det är en slags undergravande verksamhet mellan en politisk elite, gärna på vänstersidan, och medierna, och gärna en eller annan minoritetsgrupp uppe där, det är utbrett. Akkurat QAnon hade massa föreställningar om satanister och pedofiler och sånt, det vet jag inte hur utbrett det är. Men ja, det är ett utbrett fenomen som bör tas på högsta allvar. Alltså QAnon-konspirationen förklarade, det är en amerikansk teori om att det finns en dolsk satanistisk konspiration av makthavare. Ja. Och Donald Trump är så att säga deras enda motståndare. Ja. Eller han är den utkårade ljusets riddare som ska kämpa ner den här dolska konspirationen av makthavare. Ingrid, finns det någon koppling till den typen av konspirationsteorier, skulle du säga, och klassisk antisemitism? Ja, men absolut. Jag vill bara säga att QAnon det finns udda figurer i rörelsen, men rörelsen i sig är ju inte udda. Jag tittar lite grann på statistik, och ADL, Anti-Defamation League, gjorde en uppskattning att den har ungefär 250 000 följare på Twitter. Och kopplar man då Ghost Ezra, som är en direkt nazistisk rörelse, till QAnon, vilket många gör, då är det ytterligare 300 000. Vi talar om väldigt många människor. Mm. Och det är ett stort spektrum. Det rymmer väldigt många, både från shamaner i pälsmössa till ganska etablerade personer inom poliskåren till exempel. Så att det här är ju och den sprids enormt snabbt. Och den har naturligtvis skulle jag vilja säga, en antisemitisk kärna i sig. Det är ju det som ofta, och det kan vi ju se genom historien, att antisemitismen är ofta det som förenar olika grupperingar. Och det är då ytterst är det så att säga judarna som så att säga styr den här
konspirationen eller liksom ligger bakom. Vi kan återkomma till det, men ja. En annan fråga just om QAnon, för det, till Martin här. Kan man se det, skulle du säga, en liten elak fråga, men som en slags karikerad och förvriden religiositet ändå, det vill säga att idén om att det finns en överskuggande kamp så att säga, evig, mellan ljuset och mörkret, det goda och det onda. Det finns inte ett mönster här som man kan känna igen exempelvis från, ska säga, apokalyptiska strömningar inom kristendomen till exempel. Det är alltså tanken om den stora slutsriden mellan Gud eller Kristus och djävulen helt enkelt. Det är en väldigt anslående liknelse, så naturligtvis kan man se det. Samtidigt tänker jag man behöver ställa en fråga till frågan så att säga. Hjälper den frågan att se och förstå mer, eller döljer den mer? Och jag står och vacklar lite grann där. För man kan väl säga att det finns ett så att säga, ett mänskliga beteendemönster av typ svartvitt tänkande, syndabockstänkande, underdog, ledarkult och misstänksamhet mot det främmande. Ja, men ni hör den här katalogen och vi känner igen den. Mm. Och den kan, givet historiskt läge och givet vilket tryck människor utsätts för, så att säga, utlösa ett sekteriskt beteende. Så att jag skulle vilja liksom lite grann plocka bort religionsstämpeln som övergripande karaktäristikum och mer sätta in den i ett bredare mänskligt perspektiv. Mm. Och där är det absolut så att QAnon finns i samma härad som ett antal sekter, inte minst av apokalyptisk typ. Mm. Vilken funktion fyller då? För till exempel om man går längre tillbaka i historien, till 1500-talet, fanns det ju i samband med reformationen en mängd sådana här sekter som var liksom övertygade om att de levde i de yttersta tider, och det legitimerade också en mängd, ska säga, som våldsamt beteende, till exempel förföljelse eller olika typer av saker som de annars inte skulle utfört. Vad är det för behov som liksom får människor att söka sig till den här typen av tänkande? Apokalyptiskt konspirativt tänkande. Ja, alltså det man vet om vem som tilltrekkes mest av konspirationsföreställningar, så är det ju ofta människor som har mistet mycket av tilliten till samhällets institutioner, kanske befinner sig lite på sidan av dem. Och söker de fällskapen som faktiskt uppstår runt. De andra vet inte, men vi vet. Det är en ganska sån fällskapsfrämmande känsla i det. Jag har ju studerat olika Facebookgrupper som samlas runt nettop konspirationsföreställningar, och de håller på mycket med det vi kallar konspirationssnack. Kanske inte såna stora sammanhängande teorier, men sån, jag har det och hört det. Nu blir det stadigt fler. Det är inte lov att spisa skinka i barnehagen längre, eller alla såna små tecken på att endetiden närmar sig. De andra är i färd med att överta, och vi samlar oss för vi vet vad som är i färd med att ske. Men som ett sånt stickord till vad som verkligen är med på att sprida konspirationsföreställningar i styrke, det är, tror jag, är misstillit till samhället och en form för utanförskap. En sorts otrygghet, för det finns en existentiell dimension. Det var egentligen det jag fiskade efter om de här teorierna genom tiderna har liksom erbjudit någon form av just både världsförklaring, samhörighet och trygghet. Kan man se det så, tror du? Ja, men absolut. Och man ser ju hur de dyker upp gång på gång med samma liksom anda och struktur. Mm. Sen varierar, så att säga, de historiska omständigheterna kring det. Och dessutom, och det är väl det, tycker jag, är en av de sakerna som är obehaglig i det, att graden kan variera. Alltså det är en sorts ekosystem som där det finns allting från det harmlösa till det livsfarliga, men där, så att säga, de gör det varandra. Mm. Och det gör att också på den politiska scenen till exempel finns en väldigt hög grad av deniability. Mm. Man kan ta avstånd ifrån det mest förfärliga och fortfarande göda den där underströmmarna som det förfärliga växer ur. Jag kan fråga Ingrid. Jag skulle vilja säga att jag tror att det finns olika bevekelsegrunder i olika tider. Men kyrkan hade ju en när man ville etablera kristendomen, och hela ersättningsteologin går ut på att man ska ersätta den mot det gamla testamentet och judarna, och den innehåller ju också negativa föreställningar om judar. Så att där är ju kyrkan, tycker jag, och religionen bärare av
konspirationsteorier, kan man kalla det, eller antisemitiska linjer. Men sen har vi ju, ta makt, ta Viktor Orbán. Jag tror inte att det är brist på tillit. Jag tror mycket väl han vet vad han gör när han sprider konspiratoriska föreställningar om judar. Jag menar, titta på hela den hetskampanjen mot Soros. Mm. Att Soros skulle vara, judarna ligger bakom öppna gränser och att det ska ske ett folkombyte och sådär. Och jag tror inte att det är som brist på tillit eller att han har religiös övertygelse, utan där är det bara maktanspråk. Ja. Så att det varierar säkert. Mm. Jag tänkte på det, att hvis du spör vad som är tillträckande med konspirationsteorier, så tror jag det kan vara hos människor som kanske har mistet tillit, men att konspirationspolitiken är villigt och retorisk, och att den brukas som ett sån maktmedel rätt och sätt. Och för konspirationsteorier, det handlar om att finna en orsak till att samhället ser sån och sån ut och har sån och sån oönskade sidor, och den orsaken placerar man ett eller annat konkret sted och då i en sammansvärgelse. Mm. Och det är ett starkt politiskt virkemedel. Det finns en av de mest frekventa, alltså, konspirativa teorierna idag är idén om det stora folkutbytet som är internationell och går tillbaka. Mm. Det finns, så att säga, tanken att migrationen är inte, så att säga, driven av migrationsorsak, utan det är någon dold makt som, så till, som man säger, tar hit de här grupperna, och man gör det för att skapa instabilitet och så småningom ta makten själva och så. Och de som ligger bakom detta är ytterst, är då i många av de här fallen, Danmark-teoretikerna anses vara en judisk världsmakt som ligger bakom, så att säga, någon slags, längst bort letar man då, så hittar man. Det där känner man ju igen, eller hur? Mm. Den teorin. Mm. Jag tänkte på likheterna med klassiska konspirationsteorier. Ja, du tänker på Sions vises protokoll. Ja. Precis, som var ett sånt där falsarium som uppkom under tsartiden. Absolut, men det här Sion vises protokoll som just pekar ut judar som någon slags dold makt för att ta över världen, den anknöt ju till gamla, tidigare etablerade föreställningar om judar som vill skada världen. Jag tänker på exempel på digerdöden under medeltiden, att judar beskylldes för att förgifta vattnet till exempel. Och de föreställningarna kan man ju, de har ju rötter och spår ännu längre tillbaka. Kanske till Nya testamentet, där det finns föreställningar om att judar är utsända från djävulen, som det står i Johannes evangeliet, om jag läser det rätt. Men så att det här är ju någonting som har reproducerats över tid. Och jag tänker på någonting som Hannah Arendt har sagt när man ställer frågan. Men hur kommer det sig, varför just judarna då? Jo, för att en sån här seglivad, väldigt lång antisemitism eller form av rasism, den har ju då en, ska säga, tydlig och tacksam, bekant fiendebild. För man, man känner igen den. Och sen uppkommer den i olika sammanhang och olika plattformar. Mm. Men den är tacksam på det sättet för att man vet vem judar. Det finns en föreställning om judar. Mm. Och det var någon som vid något seminarium jag lyssnade till sa att poängen är det är så praktiskt därför att med judarna så kan man förklara allt. Ja, precis. Det finns liksom en passepartout-nyckel där, så fort någonting behöver en förklaring så kan man till sist hitta, ja men det beror på att det är liksom judarna som ligger bakom, så vidare, det här då. Jag tänkte fråga dig Martin, det finns en amerikansk forskare som heter Nirenberg som var här för några år sedan, och han är nu vid Princeton, tror jag, etablerad medeltidshistoriker som skrivit en bok som heter Anti-Judaism, som handlar mer än om antisemitism. Den handlar liksom om en antijudiskhet genom hela historien som han menar är liksom konstitutivt, alltså för hela det västerländska tänkandet, att vi i västerlandet har behövt ha, som man säger, de andra, liksom det mörka negativet, de som inte är som vi och som, så att säga, det är det vi kan kontrastera den här liksom kristna västerländska kulturen mot. Och där spelar ju kyrkan och kristendomen ändå en central roll, eftersom ju kyrkan och kristendomen har byggt den västerländska kulturen, får vi ju säga. Känner du, vad tror du om den tanken? Eller Tyvärr tror jag ju att den har mycket för sig.
Alltså man kan ju se tre stycken grundläggande linjer i antisemitismen om man ska sortera lite grann. Där finns en teologisk och det finns en rasbiologisk och det finns en, ska man säga, en konspirationsteoretisk. Och väldigt mycket av den teologiska framförallt, den växer ju ur kyrklig teologisk teoribildning så långt tillbaka. Det är ju helt riktigt med Nya testamentet. Men sen har man ju valt att aktivera vissa ställen i den. Och det har ju att göra då med den historiska framväxten när den unga kyrkan blir mer och mer icke-judisk. Och man är tvungen på något sätt att ta ställning till judiska bruk för människor som inte har judisk bakgrund. Och då blir det en kontrastverkan som man sedan liksom spelar vidare på. Och sen blir det då en teologisk ström som har förföljt oss och odlats, det är bara att konstatera. Och den laddas in i de andra linjerna också. Så det är bara att konstatera att det är på det sättet. Där finns en djup teologisk och djupt olycklig och helt onödig egentligen utifrån kristens grundteologi. Men den strömmen finns kvar. Vi ser den, vi jobbar med den, men den finns där. Det är, så Ingrid nämnde just ordet ersättningsteologi som jag har förstått. Det är ett centralt begrepp i de här diskussionerna. Kan du, eller ni båda, utveckla vad det är för någonting egentligen? Nej, men enkelt uttryckt så är det att så bygger det på det här med det gamla och det nya förbundet som återspeglas i det gamla och det nya testamentet och att det kristna kyrkan är det nya förbundet som onödigt gjort det gamla, vilket är en helt onödig teologisk figur, men den har kommit att bli sådan, där kyrkan uppfattar sig som Israels och judarnas efterföljare och att judarna därmed är onödiga och någon sorts teologisk anomali. Och den ska jag ta och komma med om för att hålla fast med frågan. Den så att arbetar ni nu med? Den är liksom någonting ni försöker göra upp med? Inte med, mot. Ja, jag menar, men ni försöker göra upp med den. Ja, bara för att undvika missförstånd. Ja, visst. Oja. Och det är en långsiktig process som dels handlar om ett teologiskt analysarbete så vi ser vad det är. Ersätter med andra teologiska figurer. Om Guds trofasthet, Gud sviker aldrig sina löften, de står kvar. Men också så handlar det om att på ledarnivå liksom fästa detta i dokument som man kommer överens om, som man inte kommer undan det. Och i nästa steg att arbeta med det i utbildningen. Och så utifrån denna liksom nya teologiska insikt som vi nu har ett antal år på nacken naturligtvis. Men utifrån det leta i våra teologiska skrifter, i våra gudstjänstordningar. Alltså ständigt jaga den här typen av formuleringar. Samtala med våra judiska vänner. När vi säger så här, vad hör ni då? Och så när de faktiskt ger då respons så ändrar vi. Och dessutom, jag tycker det är det allra viktigaste. Det här är en 2000-årig tradition. Vi ska inte inbilla oss att vi är klara. Vi fortsätter. Alexa? Jag har bara lyst till att... Jag trekker hela tiden upp till samtiden. Då. Men att det sker ju ett ganska tydligt brutt med den type antijudiska formen, alltså antijudaismen och den moderna antisemitismen som växer fram i ljus av den tyske nationalismen. Och jag vill säga att liksom nationalstaten och stora samhällsändringar är en liksom stor, alltså den här nationalismen, den etniska fokuseringen på vad det tyska och den tyska själ är, det är ju då verkligen konspirationsteorin slår rot. Det kan gott vara, alltså, och det tror jag är viktigt att man inte förstår allt som har med jöder att göra i en slags ström av tusenårig form för fördomar. Den är också i ganska stor ändring. Och det är heller inte så att det bara är den judiska minoriteten som har varit utsatt för konspirationsteorier. Alltså katolikerna, muslimerna, Arabia-teorin idag. Och jag tänker att liksom ett kännetecken när en minoritet kopplas in i sammansvärgelsesföreställningar är när en minoritetsgrupp associeras med politik, med politisk vilja, med för exempel illojalitet omför en stat. Då. Och den där kopplingen mellan föreställningen om ett rent folk, en korrupt elite och en minoritet, det är en liksom farlig blandning och den är det som blir så stark då, i Tyskland från slutet av 1800-talet och uppover.
Och som vi också ser i Norge har vi haft två förfärliga terroraktioner som egentligen är inspirerat av konspirationsföreställningar om muslimer i samarbete med Arbeiderpartiet. Men bak där igen, när man läser i deras, så är det ju också föreställningar om juden som tror den vita rasen. Och vi ser att konspirationsteorierna... Bakom Breivik, tänkte du? Ja, Breivik, men också 10 august skudd mot moskén i Bærum och drap av en adopterad syster, ett rent rasistiskt mord. Och jag tänker också att jag tror det var du som, jag ska inte om var du eller du som sa att konspirationsteorierna är ju också kopplat på rasismen, fordi, och särskilt den judiska, för det var liksom den judiska mentaliteten. Det ligger i kroppen deras, i huvudet deras, och den liksom födes vidare genom barna. Och det gör att konspirationsföreställ, alltså att den juden som vill ha makt, som är slu och som är illojal, den är knyttet till föreställningen om liksom den judiska kroppen närmast. Så det hänger samman med rasism också. Absolut. Ja. Jag tror att det är jätteviktigt att vi både ser likheterna mellan antisemitismen och rasismen och ser det som är det specifika med antisemitismen. Annars är det väldigt svårt att bekämpa den, så att säga. Men vad vi vet är ju från historiska exempel, det är ju att antisemitismen drabbar inte bara judar, utan den drabbar ju alltid andra. Och jag tänker på Yehuda Bauer, som ju är en världsberömd förintelsehistoriker. Någon som jag verkligen ser upp till. Han brukar ofta säga det när han talar om förintelsen. Kom ihåg att Hitlers fanatiska rasbiologiska dröm om det tusenåriga riket där judar skulle utplånas. På den färden mot detta rike följer ju, vad var det, 65 miljoner människor som han drog med sig ner i helvetet. Ja. Så att det är jätteviktigt att komma ihåg att det här hatet mot judar drabbar också andra grupper. Och det finns naturligtvis samband med andra etniska minoriteter också. En lite naiv fråga. Om man tittar just på det du talar om inför förintelsen. Titta på nazistisk propaganda under mellankrigstiden också i Sverige, inte minst i Sverige. Så kan man nästan se bland grafiskt illustrerat då att man har liksom de onda makterna, och det är bolsjevismen och ena sidan kommunismen, och sen är det den kapitalismen, den amerikanska plutokratin som man sa, och den andra sidan, och bakom där i en triangel så finns det alltid juden som drar i trådarna för både kommunismen och kapitalismen. Kan man förklara hur man lyckades få människor att tro på detta, att säga att den amerikanska ganska ohämmade kapitalismen och den sovjetiska kommunismen i själva verket styrdes av samma krafter? Hur ska man förklara det? Ja, hur förklarar du det? Jag förklarar det så att fördomar, det handlar om majoritetens, eller den funktionen det kan ha för de som har makt i samhället, och inte om själva minoriteten. Så när det var nyttigt för makthavarna att framställa juden som en sån vandrande skelett som var rotlös och inte kunde dyrka jorden och inte kunde någonting och bara var en fattig skitten skapning. Eller någon gång var det nyttigt att framställa juden som den rike feite som var slu och utnyttjat andra. Och det berättar rätt och slett det du sa i stad, att det finns ett så stort repertoar att hämta ut av med föreställningar om juden, men att det kan vara direkta motsättningsfyllda fördomar är ju ganska intressant. Men det berättar alltså att fördomar handlar eller har en funktion ofta. Och bli brukt politiskt, och då hämtar man ut det som passar. Man har nytta av det, är så att säga användbar. Ja, precis, struktur. Men det är ju det som Hannah Arendt säger också, ja. att det finns en sån bekant fiendebild, att den blir väldigt användbar. Men jag tänker också att när den blir användbar av både högern och vänstern, judar beskylls för att vara kapitalister och vara kommunister, att det ska få verkning och kraft fullt ut, det har ju också att göra med att det finns institutioner runt omkring som kanske har någon slags nedärvt, lite osynlig, bär på osynliga antisemitiska föreställningar och inte sätter ner foten och inte säger att det här accepterar vi inte. Mm. Utan blir ju på något sätt delaktiga i framväxten av den här typen av farliga teorier. Så det är jätteviktigt att alla institutioner, jag tänker på kyrkan, jag tänker på andra institutioner. Som... Ja, och nu har Martin vinkat här, så du får komma in först och ställa den här frågan sen. Ja, nej, men jag tror att när du ställer just den här frågan, hur kan det vara så att
myten om det judiska dyker upp både bakom kapitalism och kommunism. Att där är vi tillbaka i det här, din inledningsfråga egentligen, det här om det apokalyptiska och det metafysiska. Att vi som försöker resonera kring det hela, vi försöker gärna se liksom orsakssambanden, hur blir det så? Men i de här sammanhangen är själva utgångspunkten så att säga judisk ondska och att agenten ligger i andra änden av systemet, och det är därför det är så svårbekämpat, därför att det är själva postulatet, det är det man utgår ifrån, och sen går det att applicera in i alla möjliga sammanhang och man behöver inte alls förklara därför att det är en metafysisk föreställning om inkarnerad ondska, och liksom precis så starkt är det, och därför är det så svårbekämpat, för det går inte riktigt att bekämpa med goda argument. Nej, men däremot precis. Med att man i varje läge säger emot. Mm. I varje läge. Mm. Och då talar vi om liksom längst ut i de mänskliga kapillärerna vid fikaborden och vid frukostbordet och sådär. Mm. Och att man inte viker ner sig där. Mm. För det är inget vi är inne på den institutionen. För där har ju kyrkan också, man bortser från det teologiska så att säga, som man kan återkomma till, teologin då. Men det institutionella, det vill säga hur prästerskapet och kyrkan som sådan förhåller sig, där finns ju också, om man så får säga, en skuld. Alltså präster som har varit nazister, kort sagt. Eller åtminstone varit så här, på fel sida i den här frågan. Till exempel den omröstning som studentkåren i Lund höll 1939 om huruvida man skulle tänka sig släppa in ett tiotal judiska tyska läkare i Sverige. Där studentkåren röstade nej. Därför att det skulle vara oförsvarligt, som man sa, att släppa in judar i Sverige. Så var det ju de som röstade så att säga nej. Ja, det var jurister, historiker kan jag säga, men också i hög grad teologistudenter, alltså blivande präster. Alltså den så att säga mera personliga, institutionella skulden, hur ska man hantera den retroaktivt? Hur förhåller man sig till det, att kyrkan har varit hemvist också för personer som har burit på de här idéerna? Mm. Jag frågar dig Martin, det är inte på din tid kan jag säga. Det spelar ingen roll, jag är institutionsrepresentant och måste bära det. Alltså det viktigaste det är att se att det är så här var det och så här är det. Det är det här arvet vi står i och det behöver vi hantera. Och i nuet så handlar det förstås i grund och botten om att göra om och göra rätt. Och att se till att liksom ha medvetenhet i hela den här kedjan av att erkänna att så här är det, att benämna vad det är som vi ser, vad vi har gjort och vad vi har varit i, men att också så att säga etablera ett alternativ och så arbeta konsekvent med att se till att plocka bort den här typen av tendenser. Vi jobbar väldigt mycket med det, men med det sagt så måste man också vara medveten dels om att man aldrig är riktigt färdig och att det dessutom finns tryck i hela samhället fortfarande i de här föreställningarna, och därför måste man hela tiden hålla rent så att de inte kommer in i en andra våg på något sätt. Jag tycker just de här exemplen som du tog upp här om ett tiotal akademiker som ville komma till Sverige och bli motade. Det är ju väldigt många institutioner, det är inte bara kyrkan, det var ju väldigt många institutioner som bär en skuld i det. Inte minst svensk läkarkår. Absolut, ja. Eller hur? Och fackföreningar som motade bort judiska flyktingar och inte ville in judisk arbetskraft och så vidare. Så jag tror att liksom, vi har väldigt mycket att hämta hem i form av lärdomar av den här tiden. Det är ju liksom ett tacksamt område att studera. Och Forum för levande historia, HL-centret, har ju just det som sitt uppdrag också. Mm. Att använda historien som kunskapsbank för lärdomar. Mm. Martin? Jag håller med dig, men som institutionsrepresentant skulle jag ändå vilja säga att för mig är det jätteviktigt att inte säga ja, men titta på läkarna eller titta på dem, utan att stanna kvar i vår egen skuld och det vi själva gjorde. För det är en annan sån här del av ekosystemet att man säger, ja, men titta på de andra då. Titta på de andra partierna eller de andra institutionerna. Jag tänkte inte alls frånta dig ansvaret. Nej, det förstår jag. Men jag tror det är viktigt eftersom det är en snygg undanflykt från ansvar genom att säga att det var så många andra som var inblandade också. Jag vill skjuta in också att i den här kåromröstningen, det ska man rättvisans namn säga, att i den så att säga mot opinionen, den andra sidan, och som drev den andra sidan, det var ju i hög grad också kristna studenter.
kristna studenter, socialdemokratiska studenter och liberala studenter. Och så judar. Judar. Så att det fanns liksom, men det fanns ändå en väldigt tydlig koppling till de här som sen skulle gå in i staten, tycker jag är intressant. Mm. Alltså präster, universitetslärare kanske och administratörer, jurister alltså. Men sen kan man väl inte heller frikoppla, jag tänker på då kyrkans roll under andra världskriget med samhället i stort. Mm. Jag tänker på ett gott exempel, det är ju Olle Nystedt här i Göteborg som ju protesterade mot judeförföljelserna 1942. Och fick ju hela opinionen att vända faktiskt. Mm. Så det är ju ett väldigt gott exempel. Mm. Mm. Men å andra sidan hade ju krigslyckan för Hitler vänt då. Så det var ju lättare kanske att gå ut och ställa sig på judarnas sida. Mm. Men att man hela tiden liksom beaktar då i det här fallet kyrkan ett större, bredare historiskt sammanhang för att förstå olika skeden. Ja, men absolut. Och visst finns det goda exempel. Och det finns exempel på kyrkohelgen i Berlin som var ytterst aktiv på en god sida. Och det, kyrkans avvisande av Marcion och kyrkans avvisande på många ställen av den rasbiologiska fördomarna om judar. Så det kan man hitta också. Men vi ska inte smita. Nej. Tiden går fort. Jag ska återvända till samtiden snart, tänkte jag på slutet lite grann. Men jag ska haka mig fast ändå vid detta tema med kyrkan. Och vi har ju ändå i Norden lutherskt grundade, eller åtminstone av Luther beroende historiskt kyrkor. Och hur ska man se på Luthers och det lutherskas roll här? När Luther var trots allt antisemit. Och hur ska man förhålla sig till det? Han var ju som en ganska våldsam antisemit också. Hur påverkar det så att säga, kyrkans förhållande till Luther idag? Ja, de figurerna tar vi avstånd ifrån naturligtvis, och det gör vi högt och ljudligt och skriftligt och sen ett bra tag tillbaka dessutom. Där är ju ett problem att nästan egentligen i alla de här sammanhangen så finns de här företeelserna. Så att det gäller ju inte att liksom klippa sin historia och säga att nu är vi inte lutherska längre. Utan man får titta på Luther som den man han var i den tid han var. Och säga att det tar vi avstånd ifrån. De här sakerna är fortfarande användbara. De här teologiska goda figurerna hos Luther, alltså de lag och evangelium, de går ju också att använda i ett ersättningsteologiskt sammanhang. Men de fungerar rätt bra till exempel i ett själavårdande sammanhang. Så där handlar det om en sorts nyansering och vidare bearbetning av det teologiska arvet. Det handlar också om statements. Det handlar om utbildning och det handlar om att ersätta de dåliga bilderna med nya goda bilder. Mm. Jag ska återvända till samtiden och politiken här, för vi har bara några minuter kvar. Du nämnde Ingrid här och du också Soros, kampanjen mot Soros i Ungern, där man ju haft affischer där man ser Soros som en dolsk figur bakom. Jag tror den dåvarande ordförande i EUs... Juncker. Och där man verkligen ser honom som en djävulsfigur som så att säga använder Juncker då i EU som sin marionett och sådär. Det är väldigt tydligt antisemitiska kopplingar som nämnde. Och med tanke på de framgångar de här rörelserna har i sin kamp mot demokratin och kopplingen till antisemitismen, det båda väl rätt illa för framtiden, eller så gör inte det? Ja, men demokratin är ju på tillbakagång. Enligt forskare vid Göteborgs universitet så är det nu 14% av världens länder som kan kalla sig för liberala demokratier. Vi är tillbaka på 1991 års status. Och så att alla de demokratiska landvinningar som vi gjorde från murens fall till idag, de är ju borta. Och det är klart att då Ungern är ju ett skolexempel på hur det går till när man monterar ner demokratin. Och backar vi ändå längre tillbaka och tittar på Weimarrepubliken och så ser hur den monterades ner. Ja, men då ser vi ju ett skräckscenario framför oss. Ja, jag menar kopplingen. Kort sagt, hur stor är risken för att antisemitismen ska så att säga, då träda upp till ytan, bli en salongsfej, eller åtminstone nästan salongsfej, att den ska användas mer öppet som ett politiskt vapen när man har... Om man får en sån utveckling, det är egentligen det vi fiskar efter här i frågan, om konsekvenserna av ett minskat manöverutrymme för demokratin så att säga. Det ökar väl manöverutrymmet för för antisemitiska... Ja, alltså jag har bara lyst till att nämna ett tal
tall, för vi gör hållningsundersökelser i Norge, och Norge som Sverige, England, många andra västeuropeiska land har väldigt lave tall på antisemitisme. Alltså det är diskrediterat, folk känner igen gamla stereotyper. Och då är det lite rart att 13% i Norge svarar att jag är helt enig i påståendet om att jöder arbetar i det skjulte för sina egna intressen. Så akkurat de konspirationsföreställningarna ser ut som de har liksom ett litet eget liv. Du kan säga att det är många som inte tror på det, men 13% är ett högt tal sammanlignat med att det är väldigt lave tal på alla andra spörsmål. Jag har egentligen bara lyst till att säga att det är så vanskligt med antisemitisme fördi man har holocaust och fördi att det var inte antisemitism i sig själv som förde till folkmordet. Det var en speciell nazistisk politik, men antisemitismen var där och gjorde den lättare. Så på en måte är det ett så viktigt repertoar vi kan lära av idag, och samtidigt så är den vanskelig att bruka, men vi måste finna liksom måter att göra det på. Ja. Nu ringde min, det var inte en telefon, det var min timer som säger att tiden är ute. Ja. Men kanske hinner vi med bara 20 sekunder vardera. Lite svårbesvarad fråga, men vad tycker ni är det viktigaste man ska göra för att motverka den här utvecklingen? Det vill säga, offensiven mot demokratin och därmed också så att säga, den ökade risken för antisemitism och andra typer av konspirativa funktionella. Kan man säga något väldigt kort om det viktigaste? Ingrid? Jag tänker på ett råd som Timothy Snyder, den amerikanska historikern, sa när demokratin är på tillbakagång. Han sa: ni tror att institutionerna kan rädda er. Vi tror att det är de som bär upp demokratin. Men om institutionerna faller, så faller demokratin. Så ta nu en institution och försvara den. Så det är ett råd. Martin? Jag skulle vilja lyfta fram två saker. Det är bildning och civilkurage. Vi behöver ha ett bildat samhälle där vi förstår nyanser, där vi kan hantera nyanser och där vi lär oss att genomskåda det här ekosystemet, där vi hör också i kanten doften av det eller känner doften av det totalitära. Och det är bara bildningen som kan hjälpa oss till skola, samtalen där hemma. Och civilkurage, att aldrig låta sånt här passera utan säga ifrån. Och Alexa till sist då? Ja, bygga ett inkluderande samfund, kämpa för institutionerna, ja. Utdanning, ja, känna igen fördomar, och så är det ju det stora mörka spökelse teknologi. Jag har ingen god svar där, men ChatGPT, alltså vad sker? Det må nog massa teknologiska lösningar till också, för det är särskilt på nätet konspirationsföreställningarna spreds. Tack så mycket alla tre för det här samtalet. Tack.